Uppgift nummer fyra, beräkna, så har vi integral av 3x upphöjt till 2 är därmed 2x i parentes dx från negativ 1 till 3. Så har vi 3x upphöjt till 3 dividerat med 3 är därmed 2x upphöjt till 2 dividerat med 2. Och det är från negativ 1 till 3. Så har vi egentligen x upphöjt till 3. Den här är en 1, det här är 1. Är därmed x upphöjt till 2 från negativ 1 till 3. Så har vi 3 upphöjt till 3. Är därmed 3 upphöjt till 2. Så det här är med negativ 1 i parentes upphöjt till 3. Är därmed negativ 1 upphöjt till 2. Så har vi 27. Är därmed 9. Subtrahera med negativ 1 plus 1. Det här är 0. Så har vi bara 36.